hon är ju ändå fjärde månaden, så att hon är tung. Alltså wow, det är helt fantastiskt att ni ska göra det här på riktigt. Bara några år med blöjbyten och sömnbrist och dålig ekonomi. Det är ju ingenting att bli osams över. Sa han som skilde sig efter 3 år bara. Exakt. Jag vet vad jag pratar om. Eller hur? Jag och Trenn har ju ingen illusion om att det kommer vara lätt att vara förälder i någon ålder. Vad ska ni kalla er för? Pappa 1 och pappa 2? Nej, men pappa och pappas kille. Det är Tom Sperma, så det här är framtiden, Robin. Det är bara... Jo, men tänk att jag har vett vad jag ska göra de nästa 10 åren av livet. Jag vill inte växa upp. Jag vill inte bli vuxen. Adam, jag tror inte att det är någon risk när det kommer till dig att du någonsin blir vuxen. Nej, jag tycker faktiskt att det är ganska vuxet att vi ska flytta ihop. Klar. Nu så väntar vi bara på lite små knoddar också. Ja, och vi tränar jättemycket. Vi tränar hela tiden. Skål för den nya lägenheten. Skål, skål, grattis. Kul att fira jul på sommaren. Skål, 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 skål. Ja, ja, god jul. Hallå, kan ni börja knarka snart? Jag kommer bli aspackad här. Frida, har du en liten tallrik? Ja, precis, jag har en tallrik. Vi har tallrikar inne i tallrikslådan. Our love is here to stay.